Hej, jag heter Sebastian Modin och jag håller på med längdskidåkning. En man i svart vinterjacka och mössa. I bakgrunden en snötäckt plan med skidspår. Min erfarenhet är att kroppskontroll är något som kanske är en väldigt stor faktor i paraidrott överhuvudtaget. I all idrott, men i paraidrott extra mycket och skidor kanske ännu lite till. Så jag tror att det är en sak som kanske ska säga, är någonting som kan både begränsa och förenkla om du vill åka skidor. Och då är det väl mycket så här, ja, men gör många typer av idrotter där man rör sig mycket och eller alltså göra mycket saker där man inte är statisk. Det tror jag är väldigt bra för all idrott och skidor kanske i synnerhet.